Johansson är i mål direkt. Det är fyrpil. Han sätter det. Det är 3-0. Och så Fredriksson förbi. Fredriksson utmanar. Och det är uppkvitterat där Lukas Opelka. Kan han skaffa sig ett friläge? Ja, det är coolt här. Skalicki i mål. Oj, oj, oj. Är det Opelka? Bra läggare. Till Skalicki. Gelvert finns där. Oj, oj, oj.